Ja, tjena passa, gender on one. Jag välkomna ska just du idag tillbaka till en helt ny video. Här på Nalox, då som ni ser framför på skärmen så är det äntligen lite mer Fortnite. Och i dagens video kör vi ett duo game med Mr. Kev. Så han ska länkar i beskrivningen om ni ska klicka in hans kanal. Men hörni, vill ni också se mer videos med andra youtubers, så får ni jättegärna kommentera vilken youtuber vi kan köra med i nästa video. Men i den här videon så kör vi ett duo game, och i slutet av gamet så händer någonting ganska roligt ändå tycker jag i alla fall. Och så kommer såklart online pizza mitt i gamet, så checka in min video, dra en like på den här videon, kom till en fin kommentar om du känner för det, så går vi in och kör vi. Let's go. Vadå, är det skräll? Ja, i lilla Hofors. Ja, det är två stycken. Går fan fixa spawn och så då, fan, gött snack. Wow, får jag sämsta shotgun i hela spelet typ. All right, nu är det krig här, säger han. Jag knockar den. What? Tack så mycket. En kille med mig. Vad sjukt. Det är någon som flyger runt. What the fuck? Varför gör den där för på sig själv för? Va? Ah. Vad säger du? Oh yeah baby. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Nej. Ligg still då ditt jävla ärsle. Men Sajan! Vadå, har du inte rört mig? Jag lägger skit länge! Idiot. Vad? Vadå kallar du mig idiot för? Vad är det nu liksom? Ja. Det är bara för att jag är jindie, va? Okej. Ja, det är bara, ja, det är bara för att jag stammar, va? Okej. Det är bara för att jag stammar. Vad är idiot. Är det så ont mina mätslar är soppa? Sluta på det. Fan. Jag hör knappt Sajan. Jo, det måste ni göra. Det är högt alltså. Jag hör det fan. Sajan, säg. Tjo. Ja, fast du pratar rätt lågt då. Det är sant. Jag är inte alls. Du pratar normalt. Vad fan är det här? Ja, men du är låg för mig alltså. Höj mig då, för fan. Nu har jag inte till 50%. Nej, det är inte gratis att gifta sig. Men det blir 50% off snart. Glöm inte bort det. Ja. Ikväll 22.00. Sådär dålig timing. Jag trodde det skulle vara idag alltså, klockan tidigt typ. Jag bara yes. Klockan tidigt. Nu går vi live och så alltså, nu går vi live och ser vi live aslänge här och mjölkar sig upp så här, är så billigt så bara. Fan, shit, jag bara, jag ska streama till 9 typ. Så bara kommer det vid 10 bara, all right. Anton Coolpop. Kom nu så drar vi och krigar, säger Anton. Nej, jag vill loota. Det är så jävla kul att loota. Här är Kit. Söndagen. Åh, oh, shit. Tjur Fippa, vad's upp man? Är det bra eller? Jag har minus här med, men de behöver du inte, fröken. Här är Kitet. Ja, bra. Nice. Ja, jag frågar bara chatten om vi ska köra den inte. Jag har inte bestämt mig någonting. Det blir lite Minecraft sen, ja. Fan vad folk fuskar på Minecraft, säger han. Jaså? Subs alltså. Ja, men såhär X-ray fusk. Ja då, på din server, eller då? Eller då? Eller? Ja. Riktigt, gör de det? Ja. Borde göra en sån video när de vet det och åker runt med X-ray. Ja, det är det. När du åker under växer så lägger du ut, vet du,
så här block och liksom gör dik, ja. Decoy typ. Ja, precis. Men det är ju, men alltså det är mina subs, jag är ju subsar, jag vill inte, jag vill inte exposa mina subs, alltså fattar du, utan jag ger ju varning. Jag skulle lätt gjort det. Hur fan har fuskat bara? Här, kom till mig Centros. Fort. Ja, är inte snabb, okej? Okay? Vill du hålla mina minis? Ja, visst. Nice. Jo, men visst. Ja, men visst. Sajan, när ska du åka på din internetcafé Tordag? Det hade varit fett du, kul att följa med på dag, men det är... Du, fan. Vet du vad Case är ut nu då? Han har tagit min idé, din jäveln. Case? Ja! K-E-E-J-Z. Ja. För vilken spe- alltså bara för att göra det eller någon special grej med subs? Nej, om man har subs så gör han det. Om man har vad? Om man har typ viss subs så kommer man göra det. Men han sa dock i video att han fick det av mig, men... Ja, så kom på den där grejen! Om du kommer till Jönköping så får du sova här. Jag funderar med, alltså de stora ställena först är i Stockholm, Göteborg, Malmö, Luleå. Ja, men vad fan, du tar väl allting på vägen? Du kör väl igenom ordentligt, inte åka till olika, eller så du flyga? Jag tar väl, alltså antagligen tar man tåg. Ja, men precis. Nu är det krig här. En till dig. Men, nej, jag märker det. Jag är trött, bror. Du ser inte ens dem. Där är en. Det är två här. Det är en där. Och en är bakom dag. Tjomelker. Cracked. Åh, vad fet. Kan de klippa den? Och han är. Han knockad. det är andra team här, så du vet. Det är inte bara han. Kan någon klippa den och skicka till mig? Tack! Men vad fan vad ni skjuter! Han är i huset där. Det är som är bakom dig med. Men wow, alltså se combat shoten är så jävla äckligt. OP! Nej! Ja, vi hörs då, ha bra, hej! Och jag fan dör nästan alltså. Jag vet du, lite hoppa. Jag hinner inte ta det, säger han. Har det gött. Hejdå. Jo, vänta. Kom hit, säger han. Ja, i alla fall rullar hitåt. Jag lägger launch akta, sen, akta, direkt. Akta, den jävla fucking zombie bakom dig. Nej, det kommer inte hinna alltså. Kolla. Kolla vet du det, den jävla sommelsen har bakom mig. Åh, då fastnade, nice. Jag lägger launch där. Men det hinner du lugnt. Nice. Ja, spring in. Fan vad jag, nu carryar jag dig Sajan lite. Ja, fan vad ska kasta iväg mig då? Men varför är du tvungen att ordna det? Vad var du din jävel? Jag är fan trött som fan. Ja, jag vet. Oh. Men det är bra, jag behöver carry. Det är bra. Oh, nej, jävlar. Hur fan är mig? Vad fan vill de? Chatten! Kan någon skicka det till mig? Freaky, du fixar det va? Bra. All right, jag är full. Man får ju bara armor. Suger. Alltså vi måste dra hitta skott, alltså vi kan inte skjuta mer alltså. Man får ju skott av mobsen. Freaky, kan du kolla upp klippen som, kan någon länka klippet på det här, på den här sniper och snygga killsen med sniper och nyss? Så jag har det sparat där. Oj. Det var fet. Det är folk som klipper eller? Ja, vi lägger det i en så här egen mapp på Discord. Så när jag gör så här highlight grejer finns allt i en mapp. Mm.
Eller i en serverchatt, så jag bara sparar ner. Det går smidigt som fan. Hittar du någon bra så eller? Jag har två stycken. Två mig. Ja. Vi drar i zonen och så kör vi. En slurp här också. Mm. Det var det bandag där, Gustav. Sjuk här kommer. Så tar vi... Vi tar slurpen här då. Varför tar du slurp? Vi tar bandage eller brasa? Jag har två brasar. Ja, exakt. Vi tar båda så får jag fullt och du fullt. Jag har redan tagit slurp. Du är så trevligt. Besaja. Jag tar brasar. Här. Jag behöver ingen brasa. Jag har fullt hoppa. Hejdå. Nej, men jag behöver. Jag får ha mig lite mät så länge. Jävlar. När är det senare? Bandage, mycket IQ. Menar du att jag är trög eller? X till Bigga. Vill ni hälsa på Cytros kan ni gå in till hans stream och säga hej. Ni kan gå in och säga hej Cytros. Ni behöver inte gå runt till oss och säga att ni ska hälsa på varandra. Nej, precis. Det händer alltid. Det händer alltid alltså. Man bara, okej. Ja. Kan du säga till Cytros, men gå in, han streamar ju med. Det bara går in och säga hej. How are you guys doing? Tjena, hejdå! What's up? Kan du pusha salt eller? Ja, kan jag. Det kan vi göra, Kan ni köra att någon av er får bestämma över den ena? Cyan ska bestämma över mig någon gång fram till den. Yep, inte idag dock. Nej, inte idag. Nej, för helvete, det är ingen stress. Jag ringer dig någon dag sen. Så här, 3 på natten. Ej! Du måste styra mig nu! Jag måste ha video imorgon klockan 6! Jag bara... Alltså jag svarar aldrig när jag sover. Jag lägger på direkt. Ja. Nu är det krig framför oss. Oh my god. Det där var sjukt. Åh, Zion, du är gud. Fan vad snygg play. Det är bara att hålla dir. Fort. De är långt. Oj. De kommer ju. Ja, det där var... nu kommer han. Släpp. Uff, han är cracked va? Mm. Jag drar och gömmer mig. Vad är det? Jag laggar som fan. Nej, jag bygger ingenting. Kolla uppåt. Japp. Släpp. Slå ner oss. Nej. Jag kryper iväg. Han kommer nu. Han står nu, okej, håll. Jag säger släpp honom, så släpp honom. De tror att vi är under. Lugn nu. Här. Vänta. Vi ska smälla han, säger han. Okej, kom. Kolla. Kom, vi flyger upp. Kom. Kom här. Han är där. Fan vad snyggt spelat, bra så. Oh my god, det var fett nice. Snyggt spelat. Den är. Du är grym. Jag ligger en bigger uppe. Jep. Jag har inte så jävla mycket mats, det där. Ja, du kan få det till mig. Här, jag har. Du kan få det där. Du har dessa. Maxa dem så har de dessa. De stack. Vilka smäller de så? Nej, asså, wow. Bakom. Det där är helt sjukt. Var? Han kan aldrig skjuta. Nere. Han launchar. Han kommer nu. Nice. Äg, så går det till honom att pusha soppa. Ja, har du launchar? Ja, nej. Okay. Kanske. Ja. Ta fetingen sen, så tar jag med brasa och minis. Mm. Det är två fetingar. Han spolar det bakom oss, är det rätt med min? Nej, men jag har lagt launch. Ja, då är det launch, det här ja.
Hej då. Ha det bra. Var är polaren? Jag träffar polaren alltså. Åh jävlar. Jag ska hälsa. Jag ska hälsa Kevin. Nej men okej. Okay. Fast han ska skoja. Ska jag komma med hebrosa eller? Nej, jag kommer nu. Lugnt. Vi matar här bror. BRB. Sjukt. På tal om mat, jag har fan med mat. Vänta, jag måste äta min mat. Chilla. Ah! De är här nu. Sådär. Då en klick på ett video. XD. Han märker dock att barnen på YouTube, alltså det vill säga medelåldern på YouTube är jävligt smått. Jag vet. Att videos som är så här super childish clickbait, det är de som drar bäst tittare, alltså bäst views. I know. Jag kommer till dig nu. Tjo. Och där borta också folk. Yes, det här är Shug. Shug finns här, okej? Okay? Mm, ta den. Alltså, kan, alltså hela helst stanna och ut hela tiden alltså. Va? Och nej, nu kommer de här. Ta Shuggen du, här. Nej. Jag har bröst ändå. Nej, vad otur jag har alltså. Sajan, jag vill att du tar det här. Ja, det är lugnt. Nej, en. Jag klipper in i solen, Sajan. Det är bara du. Nej. Äckel. Det var bra, jag sätter min mat och sen så restar du mig och så vinner vi. Det är bra. Har du lunch eller? Nej, ingenting. Wow! Oh my god! Morsan! Sajan, det är två pers kvar. Nu vinner du. Oh my god, de är Sajan. One on two situation här, va YouTube? Nej, men... YouTube. Ah, GG. Nej. Oh, big! Edit. Tänk på att du dör dirr. Jag är så död. Försök att dra. Nej. Du måste edita ut det, Sajan, en vägg ut. Eller vända på trappjävlen. Nej, det är inte min. Du trillar ner, Sajan. Det är lugnt. Nej, på att du dör av fall damage. Metallen. Ta metallen under. Ta metallen under. Den här. Annars sitter upp eller? Ja, han kör. Han restar sin polare. Fan. Oh my god. Där har du YouTube.